Hejsan allihopa, välkomna till en helt ny vlogg. Och idag så står vi här med Jack och Abbe och Jabbe. Och vi ska tvätta grillen och sen så ska vi grilla lite. Exakt, framförallt grilla liksom. Men vi börjar med att tvätta chorizo. Chorizo, det blir gött. Varför är vi samlade här idag? Vi har en viss individ här som fyller 18 idag. Oh my god, grattis mannen. Okej, vad får man då? En puss på kinden. Jag tänkte jag skulle säga It's somebody's birthday. Whose birthday is it? Yours. Whose birthday is it? Yours. Let's go. Så här ska det låta. Tackar. Adiking. Adiking. Vem? Oh my god, vad clean. En till. Okej. Oh. Och Erik då. Helt okej. Vi kör på det. Yo. Jag säker din atmosfär och de ser mig flyga här. Och din gussa att hon är kär, men jag sa tyvärr jag har något annat på kalendern. Det är väldigt fint väder idag. Vad säger du, Jack? Amen. Solen skiner i mina gardiner. Jag gick till Ica och köpte sardiner. Oj. Inte ens när man pratar om vädret är det ointressant med Jack. Nej, det är aldrig liksom, ointressant. Vad är det de säger? Om man träffar en främling och man inte vet vad man ska prata om. Jo, vad pratar man då om? Vädret såklart. Finns väldigt fint annat. Väder idag. Vad säger ni? Ja. Tycker ni om den fina himlen? Är det inte otroligt detta fenomen? Att molnen rör sig på himlen. Jo. Ni ser här. De här himlarna här, de är lika mjuka som en baby wipe. Nu ska jag visa lite danskills. Adiking. Hey, we sit in the club. Hey. Oh! We sit in the club. Hey! My man! Vad händer? Jag fick ut en sån här badmintonboll. Oj. Look at this. Oh my god. Smaka. Det är blåbär från Kittlek. Munchö blåbär. Det var det bästa jag ätit. Det var nice. De var inte jättegoda egentligen. Det är bukett. Vad säger du, Jack? Rullar det på? Det rullar på i långsam takt. Hej min kompis. Jag har en bärfis på min finger. Vi lägger in badminton. The light is on fire. Oj. Men du släckte ju elden med det där. Du tog på mer tändvätska och släckte elden med. Yeah. Det ser väldigt nice ut. Nu snackar vi. Nu går den igång. Nu är elden igång! Oh my god! Vi ska snart börja grilla köttet! Family friendly content. Aj. Det ska vara family friendly ju. Den är lite mörk skulle jag säga. Ja, jag håller med. Alltså, jag håller med. Den är nästan svart. Ja, det är problem. Jag vet inte hur man ska göra riktigt. Nej, vet du, har du något trick hur man kan göra den bättre? Ja, bra fråga. Varm. Ska man lägga den i kanten eller? Jag tror vi skulle vänta tills det svalnar av. Nu ska jag klämma ut korvarna. You will klämma ut det korvs. Ja, det där lät ganska, fel. I wanna catch a grenade for you. I wanna catch a grenade. We got some meat here. Det är väl en hela fucking buffé. Nu blir alla vegetarianer paralyserade, eller vad säger du? Va? Are you catching? Yes. Oj. Vi har någon som fyller år. Grattis. Han vet, känner du till henne?
It's somebody's birthday, it's somebody's birthday. Whose birthday is it yours? Whose birthday is it yours? Yay! Yeah. Det var den bästa födelsedagslåten jag någonsin har hört, grabbar. Bra jobbat. Tack detsamma. Skål på er. Öl. Jaha. Ja, men då får födelsedagsbarnet hugga in. Jajamän. Oj, ska bara dippa lite kol. Ja, exakt. Nice. Det här, det är Selma. Och hon är intresserad av kameran. Vad är det här för någonting? Hon är så söt. Ja. Mm. Jag är glad att jag känner att det är någon svåra tid. Jag bara väntar igenom svåra tid. Jag bara glider förbi, jag bara glider förbi. Och jag älskar min stil. Way, nice flow. Gucci, jag har kontakter genom hela landet. Kan för något. Åh, oh, Selma. Vi går, hade ingen penna, skriven blod. Hoppas du förstod mina ord. Hoppas på att komma ut i samhället istället. Vi gör istället, ja vi hakar på. Ey, ey. Ja, jag hoppas du lever bra. Allt som jag sa på min innergård kan allting hända. Oavsett om du är på min agenda. Jag ska förtjäna något sånt här. Jag har alltid tänkt att ingen annan aldrig tänkt. Blivit slagen och mobbad. Och jag har alltid tänkt. Livet är inte. För alla har ingen. Det här är Jacks performance av hans första låt. Ja, jag var inte ens joggen igår. Så där nu sitter vi här i mörkret. Och det är typ klockan 1 på natten. Och vi sitter och tittar på lite Trailer Park Boys. Det är Trailer Park Boys. I tecknat. På Netflix, check ut det. Det är väldigt konstigt men kul antar jag. Och där har vi Gabbe bakom kameran nu. Som filmar så professionellt. Väldigt bra. Ja men vi sitter och chillar helt enkelt. Jag har lite skoj. Och Jack fixar sovplatsen så vi kan sova över här. Nu ska vi klä av oss. Vi är i GBG och vi älskar vår stad. Vi röker THC, stämpel Marabou choklad. Och jag mår underbart, viben den är underbar. Åker i go-kart, det är det enda som vi har. Varenda kväll och varenda dag. Jag tar fram min och du vet hur det ska vara. Du vet hur vi gör det när vi chillar här i söder. Mullsjö City, det är jag och mina bröder. Nu så är vi på spökvandring och Jack säger att det ska vara en bäck här. Oj, kolla det. Kolla. Det. Nej, men det är en stig. Ja, det är en stig. Då kan vi gå på den. Okej, okej. Okay, okay. Stigar är tydligen till för att gå på nu för tiden. Nu är det läskigt här. Ska vi testa en gång? Släcka alla lampor. Nu släcker vi lamporna. Oh, jävlar. Alltså nu ser man. Där har vi en stjärna. Där har vi en stjärna i alla fall, det kan man se. Tack, Erik. Jag tror att han har gömt sig. Jag vet att han försöker skrämma oss. Nu ska vi leta efter Erik. Han har försvunnit. Ja, han legit bara försvann. Det är inte ens staged. Han bara försvann. Han gick längst bak och han sa att han var rädd för ghost. Eftersom att han gick längst bak, obviously. Exakt. Nu ska vi leta efter honom. Kan du se något? Jag ser bara, man ser bara dig. Och typ ingenting annat. Är det sant? Sorry. Jag fick med dig på film också. I'm so sorry. Blir du skrämd? Men alltså, var det vänster kom du ifrån? Där borta i skogen. Oh, nu så ska vi gå in i affären här för att köpa frukost. Som ni ser är det en ny dag faktiskt. Så den här vloggen är på ett spann av 2 dagar. Oj. Premiär, ja. Det är något nytt alltså. Det är ett nytt koncept, vet du. Hur har du sovit, Jack? Jag har sovit fett nice faktiskt. Jag känner ändå att jag är inte jättetrött. Nej. Så det har varit en lyckad natt faktiskt. Ja. Så det var... vi ska köpa frukost. Vi ska köpa frukost. Vi ska köpa frukost, ja. Vi är på Coop Extra. Coop Extra. Vi är på Coop Extra. Ja, ja, ni sa att ni var på ICA igår. Men jag hittade inte ICA. Vad rör det? Det är mitt emot Coop Extra. Är det här? Ja, oh. Ah, där borta, nu ser jag ju. Det är ICA där. Ja.
Okej. Okay. Apropå. Jag tänker så här, vad sägs frukost om man vill köpa några sådana här frallor? Jävligt goda. Såna här får man gratis på mitt jobb. Nej. Det är lite i botten man egentligen är. Man så här kanske räcker så här god frukost. Ja, det är bra. Det dagliga brödet är viktigt. Yes. Ja, när du är här. Nu så är vi här med Oscar. Shit. Tjena. Och vi har spelat in lite låtar på FL Studio här. Yes, och vi ska dra till stationen nu så att jag och Gucci kan komma hem. Yes. Som är där inne. Och nu ska jag och Oscar, vi ska damma pizza. Ja. Det blir fett nice. Ska ni dra till Mullsjö pizzeria? Ja, ska jag dra till Mullsjö pizzeria. Oh my god. That's the shit. That's the shit for real. Det var väldigt nice att ses nu. Nu ska vi lämna er. Vi ses. Ha det så gött nu. Hej då. Nu så, oj. Nu måste jag lämna dig. Så vi ses någon annan gång. Ha det så bra. Tack så mycket för att ni tittat på den här videon. Hoppas ni har tyckt att den var rolig. Och så får ni ha det bäst. Hej då.